guardare venire. Al guardarmi così. Coraggio! Behöver man ha läst någonting innan eller? Kan man komma hit och vara helt blank och sätta sig och hänga med? Ja, absolut. Alltså jag skulle nog säga att om man inte vet vad Bohem handlar om och inte vet hur den slutar, så ta inte reda på vad den handlar om. Det tycker jag vore... Jag önskar att jag hade den upplevelsen kvar, kan man säga. Synd att vi har bilder på hur den slutar nu då. Ja, just det. De måste ni visa alltihopa. Ja, någonstans att få gå in och se den här och inte veta hur den slutar. Det är ju fantastiskt. Det blir som en film. Hur känns det att vara här och jobba i Göteborg då? Det är ju jättespeciellt såklart. För att det är, ja, för det första för att det är stan där jag är född och uppvuxen, men det är ju också den teaterstad där jag har börjat någonstans. Jag tror jag gick på Stora Teatern första gången när jag var 3 eller 4. Så det är ju här liksom som hela mitt teater- och operaintresse har fötts. Så det är klart att det är väldigt speciellt att komma tillbaka hit. Har du lyckats baka in Göteborg i La Bohème nu på något vis? Självklart. Det är goda gubbar hela tiden.